Jag älskar när prinsessa Celestia besöker Ponyville. Jag har polerat hovarna precis som Rarity för att det är så speciellt. Gillar du det? Det gör jag verkligen. Hon borde vara här nu. Jag undrar varför hon dröjer så. Och var är Applejack och Fluttershy? Fluttershy är upptagen med att hjälpa Applejack med ett missöde på Sweet Apple Acres. De kommer snart. Jag fattar fortfarande inte varför prinsessan är sen. Hon har ju med sig en viktig besökare. Det kanske har något med det att göra. En besökare som är viktig och långsam. Det kanske är någon pony som är så fruktansvärt viktig att hon hade fruktansvärt viktiga saker att göra innan de kunde åka hit. Kanske besökaren har ett stort horn, ett jetben, en vinge och en ormsvans. Ja visst, det har ju Discord. Varför i hela vida världen skulle prinsessa Celestia ta med sig någon som han? Det kanske du ska fråga henne. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går han bra. My Little Pony. Och i vänskap är magi som gör mig glad. My Little Pony, vänskap är magiskt. Med all respekt, prinsessa Celestia. Hur kunde du ta hit Discord? Ers majestät. Jag är medveten om att sist Discord var här så skapade han en hemsk oordning. Om du med hemsk oordning menar att han gjorde Ponyville till världens mest kaotiska stad. Och lurade oss att vara motsatsen till vilka vi egentligen är. Och gjorde så att underbar chokladmjölk regnade från himlen utan tillstymmelse till minsta lilla vispgrädd du har till den. Inte den minsta gnutta! Ja, jag förstår er. Men jag har användning för Discords magi om den kan omvandlas och användas till gott istället för ont. Det är därför jag har fört honom hit. För jag tror att ni är de ponnier som kan hjälpa honom att göra just det. Det kommer inte funka. Det är en katastrof. Hur ska vi kunna kontrollera honom? Det är kört! Måste jag påminna er om att det faktiskt var ni som förvandlade honom tillbaks till sten igen? Vi skulle väl kunna använda oss av harmonins element om vi tappar kontrollen? Vi måste nog ha en frivillig som springer härifrån och hämtar er dem. Ja, eller nej? Det behövs inte, Spike. De är här i kistan och jag har förtrollat dem så att Discord inte kan ta dem och gömma dem igen. Men var är Fluttershy? Jag tror att hon är den som bäst vet hur man kan omforma Discord. Fluttershy? Skämtar du? Vad snackar han om nu då? Goda nyheter. Herr Bäver Bäversson har gått med på att ta ner sin damm och flytta den. Det var väl ändå på tiden. Mina äppelträd är så dänkta att de nästan gurglar. Men han säger att du först måste be honom om ursäkt för att du kallade honom besvärlig. Be om ursäkt? Han ska vara glad att jag inte kallar honom för ohyra. Herr Bäver Bäversson, så oförskämt. Okej, jag ber om ursäkt. Jag vet inte vad jag hade gjort utan dig. Kul att kunna hjälpa. Slashasar! Skynda er bort till Ponyville nu va? Vi väntar ju på er. Jag förstår att det här är svårt för dig. Men jag hade inte frågat dig om jag inte visste att du kunde få honom att använda sin magi på rätt sätt av egen fri vilja. Men tror du verkligen att jag är den som skulle klara det bäst? Absolut. Nu måste jag tillbaka till Canterlot, till Equestrias kungliga toppmöte. Ni kan frigöra Discord när ni är redo. Okej, tjejer. Det är väl dags att sätta igång då. Nu får vi bara hoppas att formen fungerar. Eller inte. Det är viktigt att vi har på oss elementen hela tiden. Ja! Thank you.
allt på tiden att någon pony släppte ut mig från fängelsestenen. Vilken lättnad! Vad håller du på med? Jag stretchar såklart! När man är en kaosvarelse så är inte stenkostym ens första val när det kommer till mode direkt. Jag kan in en söt igen! Nu! Snälla! Man är ursöt som man är! Vet ni mer vad som är sött? Att ni ponnyer på allvar tror att ni kan göra om mig. Och att ni litar på att den här lilla snärtan ska göra jobbet. Jag vill bara nypa i dina små ponnykinder. Hur visste du om det? Att bara förvandla till sten innebär inte att jag inte hör varje ord som Celestia säger. Fast jag medger att det är svårt att rulla med ögonen. Ja, men om du inte vill bli till sten igen så förvandlar du tillbaks djuren på en gång. Du skulle aldrig våga förvandla mig till sten igen och riskera att göra din älskade prinsessa besviken. Jaså, inte töntkord. Tror du verkligen att du kan behandla djur så där och komma undan med det? Kör hårt, Fluttershy. Det är bäst att du passar dig, hörn. Annars så ger jag dig onda ögat. Din blick! Åh nej, snälla, inte den. Vad som helst utom dina icke-godkännande ögon. Sluta! Nej! Jag kan inte... Sluta! Jag klarar det inte längre. Jag gör vad än du säger för att... Du är för rolig! Om vi tvingas till att använda våra element emot dig är jag säker på att vi kan övertyga prinsessa Celestia om att det fanns en god anledning. Jag antar att du har rätt. Jaha, det verkar som att jag vet vad jag ska vara med när jag blir omvandlad. Hos dig, Fluttershy. Nej! Han må vara hemsk, men det betyder inte att vi måste vara på samma sätt. Vi måste ändå försöka vara gästvänliga. Det gör inget att du måste dela din favoritplats på soffan, va? Åh, förlåt om Angel stör dig. Är allt okej? Åh, ja! Tack, Fluttershy, för att du bryr dig. Om bara dina ponnyvänner kunde bry sig på samma sätt. Lyssna inte på honom, Fluttershy. Han försöker bara förstöra mellan oss, som han alltid gör. Men varför i hela friden skulle jag någonsin försöka mig på att göra någonting sånt? Så att vi inte kan förenas och använda oss av harmonins element mot dig. Därför! Ja, det hade jag inte tänkt på. Din stora lögnare. Titta vem som ljuger nu. Alla kan väl se att jag inte är stor någonstans. Hoppsan. Så. Bra igen. Jag klarar inte det här. Vi går dit ut. Är du säker på att det här är okej? Jag vet att det inte kommer att bli lätt. Men prinsessa Celestia räknar med mig. Och jag tror att jag vet vad jag ska göra. Gör du? Jag tror att nyckeln är att bli vän med honom. Att vara snäll mot honom och få honom att känna sig välkommen är nog det bästa sättet. Och du tror att det kommer fungera? Jag tror att det är värt ett försök. Okej, men om du behöver oss så behöver du bara viska hjälp. Så kommer vi tillbaka med våra element. Så passa var du sätter din getfot, kompis! Men, va? Se på mig! Jag är praktiskt taget omformad redan nu. Tycker hon verkligen att det är okej att han bor hos henne? Ja, hon sa det. Personligen så tycker jag att vi ska komma på en plan B. Om hela den där bli vänner-grejen inte skulle funka. Rainbow Dash har rätt. Det är Discord vi pratar om här. Det vore ingen dum idé att ha ett S i rockärmen. Och jag tror jag har ett perfekt S. Discord. Där är du. Jo, du Discord, jag vill bara att du ska veta att om det finns något som jag kan göra för att... äter du... papper? Ja, ja. Vad konstig jag är. Jo, jag tänkte gå ut så... Du kan väl göra det hemmastad medan jag är borta. Hej då! Ha det så bra! Allt är under kontroll här. Hej då! Hej då!
vet du, Angel? Jag håller på att lura din lilla ägare. Vad tycker du om de här morötterna? Vad konstigt. Formen jag tänkte på finns inte här i. Spike, var är de andra böckerna jag bad dig ta ut? Här är de, Twilight. Jag vill verkligen ha en omformningsformel så fort som möjligt. Men tänk om man får harmonielementen att försvinna som man gjorde sist. Prinsessa Celeste, jag har förtrollat dem så att det inte går, minns du väl? Åh, nej. Prinsessa Celeste, jag förtrollade aldrig våra böcker! Överallt jag försöker hitta omformningsformer så... Är du säker på att jag inte tog i lite? Ja, du sa att jag skulle göra mig hemmastad, men jag vill självklart inte gå över gränsen. Jag sa ju det, så om det här får dig att trivas, så för all del, känn dig fri. Ja, det känns väldigt bra. Du är så hemskt snäll, min kära Fluttershy. Jag har alltid vetat att du är den förstående Fabian, inte som dina fruktansvärt otrevliga vänner. Mina vänner är inte otrevliga. Nej, men det är väl klart att du säger så. Det visar bara på hur förstående du är. Alltså, jag tror att prinsessan Celestia gjorde helt rätt som valde dig till att omvandla mig. Du är verkligen rätt ute. Jag är på god väg till att bli omvandlad, känner jag. Fluttershy! Fluttershy! Hör du mig? Men vad nu? Var det Twilight? Fluttershy! Vad är det som händer? Är allt okej? Vi mår bra. Allt går jättebra. Eller hur, Angel? Vi kom för att rädda dig från Discord. Han är så hemsk och som det ser ut, helt galen. Nej, du har fel. Det är stora framsteg. Allvarligt? Jag vinner hans förtroende genom att ge honom lite utrymme att vara sig själv. Nästan att göra det besviken, men han använder sitt lilla utrymme till att driva ut alla omformningsformler från böckerna. Det förklarar allt papper han ätit. Har han ätit dem? Men vi kommer inte att behöva dem. Han har redan blivit omvandlad. Han har sagt det själv. Och du trodde honom? Om jag ska vara hans vän så måste jag lita på att det han säger är sant. Kan vi göra så här? Bjud över alla ponjer på en middag ikväll, så jag är säker på att ni kommer att se skillnad i hans beteende. Och jag ska först börja med att få honom att släppa ner stugan på marken. Okej, middag säger du. Jag fattar inte att vi ska käka middag med Discord. Den här kvällen kan bara sluta i katastrof. Jag är glad att jag inte tog på mig mina vackraste kläder. Fluttershy tror att det här är ett sätt att omvandla Discord och bad oss att ge dig en chans. Våra poddgäster! Vi är så glada att ni kunde komma. Stig på, kom in. Ser ni vad fint han har gjort det här inne? Discord har dukat bordet helt och hållet. Jag är så stolt. Jag kan ta era hattar, mina damer. Håll hårt i elementen, tjejer. Det kommer bli en tuff kväll. Som ni alla vet så vill prinsessan Celestia att vi ska hjälpa Discord att använda sin magi för gott istället för ont. Pinkie Pie, vill du ha lite sås? Helt klart! Tillåt mig. Vilken sötesåssnipa du är! Ja, det är du, så gullig! Det var en läskig liten såssnipa om du frågar mig. Men kom igen nu, Dashi. Du ger ju inte ens det här en chans. Det är varmt! Hoppsan! Jag ber om ursäkt. Han gjorde det där med flit. Nej, det vet jag inte. Ett misstag hände så lätt. Titta allihopa! Dansande ljus! Mig lurar det inte så lätt. Discord försöker bara distrahera oss från... Nej! Sluta nu! Var det där ännu ett misstag, eller? Nej, jag tror nog bara du gjorde dem arga, hörru. Här ligger en fisk begraven. Discord? Ja, men det är väl inte mitt fel om soppfisken tycker att han är begraven. Känns stötande. Inte klänningen! Inte klänningen! Fisken gör bara det du får den att göra. Nu ska vi inte ha förutfattade meningar. Fluttershy, ser du inte vad han håller på med? Han spelar oskyldig inför dig så att du inte ska vilja använda ditt harmonielement mot honom. Men oj, det var väl lite att ta i, va? Du förstår väl vad jag menar, va, Fluttershy? Fluttershy,
Vet ni vad jag förstår? Jag förstår att Discord är långt ifrån perfekt. Men jag förstår också att ingen av er ger honom en chans. Varför är du så överseende med honom? För det är sånt som vänner gör. Är vi vänner? Ja, såklart. Jag kan inte minnas att det någonsin varit så här roligt i mitt hus innan du kom hit. Oh, men jag har nog aldrig haft någon vän förut. Men det har du nu. Det är inte så lägligt, Angel. Vi har en middagsbjudning här. Vänta! Jag tror att han försöker säga någonting. Applejack! Sweet Apple Acres! Översvämning på Sweet Apple Acres! Och det vet vi alla vem som ligger bakom, eller hur? Vem? Jag! Men lägg av nu, va? Vad tycker du om din vän nu då, Fluttershy? Jag har aldrig varit med om något liknande. De har byggt dammar här förr, men aldrig på det här viset. Vad är det som händer? Så oförskämt! Det är ingen idé. De lyssnar ju inte på mig. Du fattar väl att Discord ligger bakom det här? Det är väl klart jag gör. Tror ni jag är en blåögd lättlurad dummer? Ja, det beror helt på vad man menar med blåögd. Nej, inte riktigt. Jag har bara försökt att vinna hans vänskap på olika sätt så att han ska lyssna och lita på mig. Hörru, Fluttershy! Vill du pröva? Vatten är skönt! Nu får vi se om det funkade. Fluttershy! Åh, där är du ju. Som jag har längtat. Som du kan se så är det rena kaoset nere på Sweet Apple Acres. Ja visst, så fruktansvärt. Ja, det är det. Det här är Applejacks hem. Och det håller på att förstöras av oskyldiga små djur som aldrig skulle göra så här om det inte vore för ditt vårdslösa beteende. Du måste fixa det här. Jag ska fixa det. Jag ber dig bara om en liten sak i gengäld. Ja? Jag vill be dig att aldrig använda ditt harmonielement emot mig. Som ett tecken på vår vänskap. Jag kommer aldrig använda mitt harmonielement emot dig. Utomordentligt! Så! Mycket bättre! Jag föredrar ändå skridskor framför vattenskidor. Vad säger ni? Discord! Det där är inte att fixa det! Jag borde! Vart är du på väg? Hur är det fatt, kompis? Kalla mig inte din kompis! Ja! Kom och åk lite med mig, så lämnar vi det förflutna bakom oss. Här har du Fluttershy. Kör hårt! Han ska fixa det här, annars blir jag sten igen! Prinsessa Celestia kommer förstå! Jag har lovat att jag inte ska använda mitt element emot honom. Och det löftet tänker jag hålla. Ser ni? Hon vill ha kul med mig för att vi är vänner. Hon kan inte använda sitt element emot mig för att vi är vänner. Jag är fri för alltid. Inte din vän! Vem bryr sig? Jag kan göra vad som helst när jag vill. Jag är Discord. Kaosets mästare! Tror du att du kan köra med Discord, va? Tror du att jag kommer ändra tillbaks allt det här bara för att du säger det? För att om jag inte gör det så förlorar jag den enda vän jag någonsin haft! Bra spelat, Fluttershy. Bra spelat. Bättre på mitt sätt. Men jag antar att när man är vänner så kan man inte alltid göra allting på sitt sätt. Nej. Ja, prinsessan. Jag är redo att använda min magi till gott istället för ont. Mestadels. Grattis till er framgång, ponnier. Jag känner definitivt av att Discord har förändrats. Jag lämnar harmonins element hos dig, Twilight, utifall att...
Du hade rätt när du sa att Fluttershy var den som skulle kunna forma om Discord. Genom att behandla Discord som en vän fick hon honom att inse att vänskap faktiskt var viktigt för honom. Och det var något han inte ville förlora när han en gång smakat på det. Kom igen nu, säg det! Okej. Vänskap är magiskt! Ser ni? Han är en riktig pärla när man väl har lärt känna honom.